Oi, oi, oi. Der min choklad. Der min choklad. Der, der min. Ja. Hon är inte så mycket materialist, men hon gillar ju liksom choklad. Bästa, det räcker. Jättegott. Nej, men... Där min choklad. Ja. Till alla mina barnbarn och till min son också. Och till Ivo, min kompis, Ingmar Herman. Okej, du kommer ta alla.